En berömd lindansare hade uppträdande i byn. Ivriga folkmassor fyllde tältet. När han klev upp på repet, högt uppropade han: "Tror ni att jag kan nå andra sidan utan att falla ner?" "Ja, självklart", kom vålet nedanför. "Ja visst!" I ett ögonblick sprang han över repet, följt av dundrande applåder. "Tror ni", ropade han igen, "att jag kan gå på repet? Den här gången utan min balansstång." Och igen hördes ett högt rop från medan: "Ja, ja visst, det kan du!" Med en snurr kom balansstången ner strådarna, samtidigt som han dansade längs med repet. "Tror ni att jag kan gå över repet?" Med en skottkärra. Spänningen nådde ända till tältets tak. "Ja visst, det tror vi! Tror ni verkligen det?" Rålet från nedan var dånande. "Det tror vi!" Lindansaren pekade på en man. "Du, Scheifele, kom in, sikt i skottkärran. Välkommen till Espresso Parsha." Det ovanliga med den här veckans och förra veckans parashiot är att alla detaljerna om byggnaden av Mishkan upprepas om igen, trots att det var i parashiot som kom precis innan vår parasha, som är Pikkudei. Och innan det kom Truma och Tetzaveh, och det handlade om precis samma ämne. Det finns ett gammalt talesatt: Toran var skriven med guldbläck. Varenda ord och till och med varje bokstav har en mening och finns där för att lära oss något. Så dessa två parashiot liknar nästan en copy-paste av de två föregående. Vad händer här alltså? Så det som läser noggrant kommer märka skillnaden. I det föregående parashiot, Truma och Tetzaveh, läser vi instruktionerna hur man bygger Mishkan. Storlekarna, materialerna, färgerna. Och via Kel och Pikkudei, som är denna veckans parasha, upprepas detaljerna också. Men det finns en skillnad. Verserna börjar med orden Vaya'as, och han gjorde, eller Vaya'asu, och de gjorde. Alltså, det är i den här parashan som det verkligen händer, det verkligen sker. 1, 2, 3 action! Att tro är viktigt. Men det räcker inte att beundra. Det är också bra att beundra, men det kommer ett ögonblick när vi alla, du och jag, måste hoppa in i skottkärran. Ingen mer snack, bara handling. Jobbet blev gjort i den här veckans parasha. I våra liv har vi ofta många goda avsikter. Vi planerar, vi smissar, vi designar, vi drömmer stort. Men vad gör vi så det verkligen sker? Goda avsikter är inte tillräckligt. Goda planer måste ske. Och de största planer är bara lönsamma när de är byggda. Toran lär oss Hamase Hu Haikar. Handlingen är det viktigaste. I de senaste veckorna har vi pratat om Shabbat, sant ledarskap, förhållande med Gud, tacksamhet och så vidare. Men nu är det dags att sätta det till verket genom att göra en mitzvah i taget för att göra en bättre värld. Ett steg är början på en resa. En tändsticka lyser upp ett rum. Ett ord är början på en vänskap. Våra handlingar räknas, du räknas. Du kan göra hela skillnaden. Så lechaim, för nya begynnelser från New York.